Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag ska vi köra Mystery Box Challenge. Jag har en ganska bred hyzer och bara försöka ta mig in till korgen här. Härifrån. Värdelösa utkastet. En kompis till mig har satt ihop en låda med 8 diskar i. Jag har inte en aning om vad som är i lådan. Men jag kommer plocka en och en de första 8 hålen. Därefter så kommer jag spela med diskarna och då får jag välja själv. Men just nu ligger de i en viss ordning. Ingen aning om hur. Och vi börjar på hål 1 så får vi se vad vi drar i den lilla lådan. Jag håller upp så ni ser med. Det är en Brian Earhart Zone på hål 1. En jävla fin disk om inte annat. Det är lite överstabil skulle jag vilja påstå. Så kanske att jag försöker flexa lite grann neråt här. Det blir inte lika mycket flex som jag hade hoppats på kanske, men jag ligger ändå okej för ett par. Jag är ju utanför 10 skulle jag vilja påstå, så att jag kör samma disk utanför. Nej, ändå good run. Då har vi Brian Earhart Zone för ett par. Han sitter. Skön disk, alltså skön att hålla i, skönt överstabil. Då har vi mystiska lådan för hål 2. Vi drar upp och stänger så att jag inte ser vad det är i. Vi drar upp en roach. Vet inte om man kan se. Det är en liten roach på. Det är en putter skulle jag säga. 2401. Kanske inte det jag hade valt här på detta hålet, men vi kör för det, på det såklart. Gå förbi. Ja, du missade stolpen. Jag står kanske i vägen. Ja, precis under kullen. Bra kast. Som sagt, det är lite uppför. Mycket uppför. Ganska lång putt. Oof! Jag trodde jag hade den. Jag är nöjd med ett par med roachen också. Även på hål 2. All right, vi drar fram lilla lådan igen. Jag håller den mot er så ser inte jag ner i den. Också någonting, någon putter. Stänga igen. Det är en Envy. Second Lab. Skitsnygg. Lite swirly putter. Perfekt på detta hålet. Sen är vi klara att lägga in den i cirkeln. Lite hög men den fejdar tillbaka. Och den ligger innanför. Kom igen. Den gick långt. Den var nära på att hoppa över kanten nästan. Men den är innanför. Ja då, den är i. Nu ska vi se vad han har kokat ihop till mig på detta hålet. Vrid över. Midrange. En MD3. Absolutely. 5501. Enkelt så. Bara lägga ut den rätt ut. Hoppas på att den fejdar in lite. Lägger sig ner vid bäcken. Åh, vilken tur att jag missade trädet. Har ju faktiskt en linje här rätt igenom med MD5-an, MD3-an. Borde gå att kunna pricka för en birdie eventuellt. Om den bara kommer ner. Ja. 7-8 meters putt kanske. En bit upp med lite grenar och grejer i vägen. Angui. Birdie. Okej, här har vi ett av våra lite längre hål. 116 meter. Och vi har... Jag tror att det är en midrange. Runway Streamline. Och det står 5, 4, 0, 3,5.
Känns ju som att den är rätt så överstabil då egentligen. Frågan är om jag ska bara flicka iväg en forehand kanske. Åh, jag trodde den var mycket mer överstabil än så. Kanske ligger okej där. Det kan finnas en linje ut för att spela framför par. Korgen är ju ner mitt emellan här. Men som jag sa, jag har en linje ut. Och bara eventuellt försöka lägga fram för... Alltså gå en bit framåt och bara spela för par. Jag tror inte jag kan ta mig till korgen härifrån. Och så in till vägen igen. Ja, en väldigt lång putt, men 20 meter kanske. Säg att det är 15 meter kvar kanske. Med en telefonvajer i vägen. Alltså jag ger den, jag tror att den är mer överstabil än vad det är. Både på utkast forehanden och denna putten. Hur som haver, den går in för ett par. Det får vi vara nöjda med. Inga buggis och tråkigheter. Mystery-lådan. Ni kan få se först. Om ni ser, jo. Midrange. Åh, vad fasken är detta? En Tour Series. Chris Clemens. Culprit. Lucid X, plasten. Jag vet inte om den är understabil eller om den är stabil faktiskt. Men jag tänker att jag bara lägger den rätt fram så får vi se vad den tar vägen. Eller rätt upp i trädkronan. vad dåligt. Disken ligger här nere. Men jag står lite i en grop. Jag har en ganska bred hyzer och bara försöker ta mig in till korgen här, härifrån. Värdelösa utkastet. Se om jag kan stå ordentligt. Jag satte den. Fan att man inte ser korgen. Den gick rätt i. Och vi tar en birdie. Här ligger han. Sitter fast i kedjorna. Let's go. Vilken jäkla birdie. Har vi hål 7. Och i lådan gömmer sig en driver. Jag undrar om han har lagt det med vilja eller... Det har jag inte kollat. För att det är ju lite dumt på detta hålet kanske egentligen. En escape. 9-5, fade 2. Eftersom jag inte kastar så hårt på detta hålet så tror jag att den blir... Även om den är minus 2 så blir den nog lite överstabil. Eller i alla fall får in fade på den. Så att lite är ni... För lite är ni till och med. Fick i och för sig knappt ut en på Annie. Men jag tror ändå vi kan rädda par därifrån. En par runda är allt jag begär med Mystery Box. Ligger en bit in i skogen här. Jag tror nästan att vi får försöka flexa ut en forehand. Bara lite löst. Se om vi kan sätta den också. Oj. Det var bra framspel. Det var precis så jag tänkte, menar jag. Par. Right, vi har Mystery Box. Oh, det känns som en snabb jäkla distance driver. Någon eventuellt överstabil distance driver. Kanske inte det jag hade valt här egentligen. Det är en Discraft Nuke. 13 speed. Jag känner väl att forehanden är det optimalaste valet här kanske. Går långt ut så att jag kan bara lägga mig i mitten. Jag tror nästa, alltså jag har ju inte sån armspeed så att jag måste nog till och med försöka flexa lite. Ja, den är låg. Ja, den gick ju faktiskt rakare än vad jag trodde. Jag ligger där inne där man har små luckor. Så kanske jag ska in här och bråka med alla träd nu. Ja, jag tror inte att det finns mycket att göra här mer än att spela ut. Bara lägga mig mitt i, för jag har ingenting egentligen. Knappt fotfäste.
All right. Så jag har lite av en backhand. Men forehanden är bättre. Jag har mer plats här ute. Nu är du överstabil som helskotta, men jag kan nog lägga i den i alla fall. Jag kan till och med putta med den. Spännande disk. All right, nu har vi kastat alla diskarna från Mr. Boxen. Och jag får välja själv, så jag tänker vi kör en Brian Earhart zone. Söker kräma på lite rätt fram bara. Nu har vi lite vind höger till vänster, så förhoppningsvis så trycker det inte för mycket. Den ser fin ut. Ser jättefin ut. Parkerad! Let's go! Brian gjorde bra ifrån sig. Han ligger här. Jag tror till och med vi klarar av att putta med han. Tänker att jag testar en streamline runway. Backhand turnover. Den var ju lite mer understabil än vad jag tänkte från början. Så vi kan ju hålla tummarna. Nu har jag lite motvind också. Nej. Han går spikrakt och sen fadar ut vänster. Varför gjorde han så nu då? Det här blir inte lätt. Jag ser en liten lucka. Kanske en forehand. Och på forehanden så flippade den ju ändå över lite. Så kanske, kanske. Det är bara hålla tummarna. Blunda och skicka. Ah! Det var nära att jag prickade linjen, men babyflexa genom alla träden här framme. Jajamän. Perfectus. Forehandlinjen är rätt igenom. Och sen svänger väldigt skarpt höger. Min tanke är nuke. F tidig. Ah! Jag kan rädda par ändå. Egentligen bara försöka igen. Fast inte alls hårt nu. Ska bara gå runt de här små hasselgrejerna. Och bara... Och sen stanna där är tanken. Han rullade lite, men jag tror jag kör egen rekoputter på detta avståndet. Liten flip. Gött ett par. Tänker att jag ska försöka undvika och kicka all världens väg här på detta. Även om det är ett långt hål så kör jag en envy. Bara försöka gå igenom mando, trippelmandot och sen lägga mig någonstans framme vid björken. Åh, den är insida. Kastet i sig var bra, men alldeles för långt ut vänster. Ja, längd i alla fall, även om det inte är riktigt rätt linje. Men det gick på rätt håll. All right, läget var ju så där dock. Vet inte om jag varken har en forehand eller en backhand här. Eventuellt en forehand helst över eller precis vid sidan om roten där vi. Ja, över och långt åt pipsvängen. I mitt lilla huvud. Så tänkte jag ju att den skulle fejda lite med. Men jag var på väg mot hål 13 istället. En pyttelucka emellan träden och nerför. Han stannar i! Den kunde inte dansa mer på ringen ungefär, men... Jag tänker att jag ska spela roachen. Se om vi kan få den att bara följa banan ner till vänster. Sen måste jag ju testa att kasta culpriten också en gång till. Se om vi kan få det att klinga. Men vi börjar med roachen. Ah, den är för rak. Den höll spikrakt. Jag trodde den skulle fejda lite grann.
Det har jag sagt om varenda kast nu. Jag trodde. Här kommer culprit. Rätt i korgen. Nej, okej, okay, inte i korgen. Man kan bli så jävla arg på sig själv. Jag tror att många kan relatera, men som nu spelar jag, alltså den här rundan är ju ändå bra. Till skillnad från igår när jag spelade en hel runda med bara mina egna diskar som jag känner till. Här spelar jag en runda, alltså igår gick jag plus 5. Och så idag när jag kör med diskar jag inte har en aning om hur de flyger. Då spelar man ändå på minus 3-4, vad ligger jag på? Kolla! Jag trodde den gick i. Det är så konstigt. Varför är det så? Största sannolikheten är väl att man bara är... Man är för kass helt enkelt. Egentligen hade man kunnat bära med sig en eller två diskar. Och spelat hela varvet på det, bara. Och spelat minst lika bra som i alla andra lägen. När man har full väska. Men discgolf är kul. Här tänker jag att jag ska kasta en escape. Jag hoppas att jag kan få den att turna lite, men jag tror att den är... Jag tror inte att jag får den att turna. Jag är för clean, men det är den vi kör här i alla fall. Alldeles för långt ut höger. Kändes bra ur handen, men väldigt mycket bara hyzer. Ja, vi har en stor enbuske mitt i vägen. Se om jag kan pricka luckan där, annars är det en jättehög spike forehand, men det vill jag inte skicka heller riktigt. Jo då, han ligger bra. Tror att jag tänker en escape på forehand här nu. Se om det ger mig lite bättre än en backhand. Ja då, förbi björken. Yes. Ligger mitt i fairway. Det får bli en roach. Bara rätt upp. Nästan. Hade jag fått lite mer kraft bakom så hade det nog fasiken gått i. Par på 15. Det är inte dumt heller. Med diskar man aldrig spelar med. Tänker kanske culpriten här då. Om vi inte lyckas på 13 så försök igen. Nej, den är lös. Alldeles för lös. Skip, skip, skip. Nej. Gud vad snett. Tänk att vi ger escape ännu ett försök på forehand. Upp på vänstersidan istället för att gå hyzer högersida. Jag gillar escape. Jag kör nästan bara stillastående forehands nu för tiden. Bara för att försöka jobba med känslan och få in lite mer rätt teknik när jag kör forehand. När jag kör mina run-ups på forehand så blir det ofta att jag rullar över handleden så allting går bara rakt åt vänster. Jag tycker ändå det känns rätt bra att köra stillastående. Nu ska vi se om vi kan sänka en lång putt till. Nej. Jag brukar kasta forehand på detta hålet, men jag tänker att jag ska låta MD3 bara få flyga en gång också. Hål 18. En till birdie hade varit riktigt nice för att jag har ändå en riktigt stabil runda, känner jag. Nu har vi nog en svår birdie härifrån. Jag tänker återigen en forehand escape. Jag håller på att säga fällen hela tiden. Och den går bra, den går bra. Ja, för fasiken. Jag har en putt för birdie och ett bra resultat.
Han går lågt igen. Men ett par i alla fall. Så fortfarande en väldigt bra runda. Så mina tankar då kring diskarna. För det första, först och främst videon. Skitkul tanke och väldigt roligt att testa på. Med tanke på att jag inte har kastat, jo Envy har jag kastat, men inte någon av de andra diskarna innan. Och inte Envy i den plasten heller. Så tyckte jag det här var en skitrolig grej. Roachen, den ligger skön i handen och går spikrakt känns som. Brian Earhart, väldigt snygg disk, också jätteskön att kasta. Hade jag nog eventuellt bägat själv. Nuken versus en nudelarm, det går inte hem. Envy är en skön disk överlag, rätt så versatile. Culprit räddade en birdie, också bara en väldigt skön midrange, lite överstabil, bra fade på. Escapen älskade jag på forehand. Väldigt skön plast, väldigt skön rim, passar mig väldigt bra. Sen har vi det MD3-an, bara en väldigt basic midrange som jag har inte mycket att säga om den. Den här runway var väl inte heller någonting som passade mig i smaken direkt. Med allt det sagt så får jag tacka så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Sjukt roligt återigen. Vill ni se mer sånt här så har kära Christian en uppsjö med diskar så att man kan göra fler gånger. Om inte annat så får jag tacka för mig. Glöm inte att likea, glöm inte att prenumerera och allt det där. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej.